På Medelhavet har nyss dött flera hundra människor, tusen människor har dött och vi har många döda som försöker fly. Vart får vi mest effekt för varje satsad krona? Och då tror jag inte att subventionera elcyklar som regeringen gör med 1 miljard kronor kommer så att säga rädda klimatet globalt. Utan då kanske vi kan ta 1 miljard kronor och göra någonting med dem någon annanstans och få mer effekt. Fast det gör ju inte i ditt valmanifest, det föreslår du ju inte. Jo, det gör vi. Du sa vi inte, föreslår vi inte att satsa mer på internationellt klimatbistånd? Det gör vi. Nej, det ser jag inte här någonstans alls faktiskt i ditt valmanifest. Det gör vi. Ja. Var någonstans? Ingenstans här faktiskt var. Kan du peka var någonstans i ett valmanifest? Jag ska få titta på det pappret samtidigt som jag frågar Magdalena. Om du... Insatser för internationella klimatinvesteringar. Ja, varsågod. Där. 175... Du hittar det. Ja, där ja. Men det var inte 1 miljard. Det blir väl mer än 1 miljard totalt. Ja, men det här är ju... Det här var ju bara ett år. Ja, men elcyklarna är väl inte på... är ju inte 500... Alltså, det är ju 1 miljard. Och men så kan du det beskriva käbbel. Det för oss imorgon. Du kan behålla den där. Och behåll den där, Anne. Behåll den där, du. Sverige står ju för, det är utsläppsminskningen 50%, förnybart 40%, energieffektivisering 30%. 50, 40, 30. Det mandat vi söker, det är för 40, alltså att göra upp ändå, det är 40% minskning. Det är 27 förnyelsebart och det är 30 effektivitet. Mandat vi efterfrågar det är att kunna landa på 40, 27, 30. Nu måste jag känna att jag blir lite förvirrad. Mandatet som regeringen söker stöd för uppfattar att göra det som 50, 40, 30. Alltså 40 minskning, 27 förnybart och 30 effektivisering. Siffror bingo. Det mandat som söks det är... att kunna landa på 40, 27, 30. Och då är det ju så här, då säger ju statsministern 40, 27, 30 är vad vi begär mandat för. Men sen nu kom det tillbaka 50, 40, 30 igen. Alltså det här, nu, någon ordning får det vara. Det regeringen har satt upp det är ju 50, 40, 30. Ja, och det mandatet, det är det vi söker, det är 40, 27, 30. Man kan inte ge två mandat och vi dubbelmandat och det här. Vi lägger ju inte fram två bud samtidigt, man gör aldrig det. Nej. Så det är ett dubbelmandat ni söker? Ja, så är det. Ja, vad är det egentligen statsministern vill ha mandat att göra? Så det vi begär mandat för återigen det är 40 utsläppsminskning, 27 förnybart och det är 30 på energieffektivitet. Och då är det alldeles uppenbart att det är regeringens position och det vi söker mandat för det är 50, 40, 30. We have with us today the Prime Minister of Denmark, Helle Thorning-Schmidt. We have with us today also here's the wrong paper. sorry. Har du ett färskt papper? Ja. Foreign trade. Why was I have the old paper? Finns det något nytt papper här? Anne Sulling, the trade minister, foreign trade minister, Anne Sulling. We have with us today. Stefan Löfven, under nästa mandatperiod ska svensk kärnkraft fortsätta bedriva som den görs idag. För det första har jag sagt hela tiden, säg igen, sträck ut en hand igen. Vi måste hitta en blocköverskridande överenskommelse. Det här energin är som i försvaret. Det måste ha långsiktiga förutsättningar. Tysta, Stefan Löfven, vad vill ni göra med svensk kärnkraft? Eftersom, det är viktigt att se hur kommer vi överens. Därför att det måste ha en överenskommelse som håller över blockgränserna. Men vad vill Socialdemokraterna? Vad vill Socialdemokraterna med kärnkraft? Då är det så att då ska vi ha en blocköverskridande överenskommelse. Mitt steg nummer ett, och jag har lärt mig någonting i mitt liv som förhandlare. Ska man nå en överenskommelse i en svår fråga, då ska man börja i analysen. Problemet med detta är att sitter man i en regering med andra så skriver man under propositionerna allihopa. Nu har du vid ett par tillfällen under den här kvällen försökt framställa det som att man kan göra andra överenskommelser med andra partier. Men de man sitter i regering med, skriver under samma proposition. Och det är alldeles klart för alla som har följt och lyssnat på det här ikväll att Gustav Fridolin och du tycker väldigt olika.
Och då tänker du, låt oss inte låsas om det, utan får det att framstå som att man kan ha andra majoriteter. Men det går inte. Det är det som är det kollektiva beslutsfattandet. Under dagens interpellationsdebatt i riksdagen så inträffade något mycket ovanligt. Finansminister Magdalena Andersson blev uppläxad av vice talman Tobias Billström. Upprinnelsen till det hela var att finansministern hade reagerat på vad hon uppfattade som lögner från en debattmotståndare. Det får finansministern i så fall ta i talarstolen. Det är inte jag som deltar i debatten. Så, varsågod. Men det är en ordningsfråga. Det kan inte vara en ordningsfråga vad som framförs i talarstolen. Det får finansministern i så fall ta med respektive ledamot. Jag uppfattar inte någonting som bryter mot reglerna i kammaren. Nej, varsågod. Bra. Det är bra att man får glida på sanningen hur mycket som helst enligt moderata talmannen. Och säkert, det är möjligt att det är andra talmannen också. Ni är mycket erfarenare i riksdagen. Jag rekommenderar finansministern att inte börja käfta med talmanspresidiet. Det är inte därför finansministern är här. Varsågod. Nej. Tack, herr talman. Jag pratade med talmanspresidiet för jag trodde att jag behövde hjälp från talmanspresidiet. Jag är lite svårt, tycker jag. Och både finansminister Magdalena Andersson och talman Tobias Billström har avböjt att kommentera det inträffade. Sedan regeringen tillträdde har vi lagt fram ekonomiska propositioner som bidragit till att underskotten halverats samtidigt som det strukturella sparandet förbättrats. Här står finansministern och slår sig för bröstet och säger: jag har halverat underskottet i offentliga finanser. Då kanske jag ska påminna finansministern om att hennes budget för 2015 gick alltså inte igenom. Finansministerns egen politik har börjat gälla först delvis under sommaren. Finansministern har ännu inte fått igenom en budget i den här riksdagen. Så att finansministern har inte halverat något budgetunderskott. Sen så, utan det är alliansens politik. Sen är det lite märkligt att om man jämför alliansens budget för 2015, den som blev antagen, med Socialdemokraterna och regeringens budget, så vill ju regeringen ha ett större budgetunderskott. Så att det är väldigt oseriöst och märkligt sätt att argumentera från finansministern. Har hon redan glömt bort den kris som vi hade i svensk politik för ett år sedan när hon inte fick igenom sin budget? Till följd av att regeringen inte har tagit den här frågan på tillräckligt stor allvar och bevakat den, att vi får högre medlemsavgifter i EU. Tack så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Men det får finansministern i så fall ta i talarstolen. Det är inte jag som deltar i debatten. Så, varsågod. Men det är en ordningsfråga. Det kan inte vara en ordningsfråga vad som framförs i talarstolen. Det får finansministern i så fall ta med respektive ledamot. Jag uppfattar inte någonting som bryter mot reglerna i kammaren. Nej, varsågod. Bra. Det är bra att man får glida på sanningen hur mycket som helst enligt moderata talmannen. Och säkert, det är möjligt att det är andra talmannen också. Ni är mycket erfarenare i riksdagen. Jag rekommenderar finansministern att inte börja käfta med talmanspresidiet. Det är inte därför finansministern är här. Varsågod. Magdalena, varsågod. Det är ju jättedyrt att tanka bensin som det är. Det är ju väldigt dyrt varje gång man står vid macken. Så vi ser ju inget behov av att höja bensinskatten. Det är ju tillräckligt mycket styrmedel som det är med de höga oljepriserna i världen. Det är ju så att den här regeringen har infört en höjning av bensinskatten. Just därför att vi vill fasa ut det fossila och det som förstör vårt klimat. Jag går först till finansminister Magdalena Andersson för en replik. Efter 8 år... Herr talman. Ursäkta, herr talman.